Ja, Jan, vad säger du om att det är att vinna 3-2 i Snedisten där? Det är så en löt ut som Mjölner säljer 4% distan tar ganska för att stinga av i Ötlund. Ja, vi kommer så igång första set. Och det är alltid väldigt minst nu också ofta att det inte är sagt att komma igång. Och det har tappat så första set och sen så fick skifta isen med Mjölner. Men så kom det igång den löta och är jämnt 3 set som ända på 3-2 som minns rätt. 3-8. 3-8 ja och så fjärde set, femte set vi spelade väl. Det är alltid vi kommer igång. Då tar vi under press och det var så att tar under press och spelar det sluga väl. Men det får ställt jo. Men så kom ni helt då. Ja, Distin och Morgan, han är väl nog så avgörande för Mjölner inte minst. Mjölner må och ska vinna för att ha en chans och vinna titeln genom så är det för Jamar. Ja, det är rätt så vi tar en egen spelare för och så hade sista chansen till timern. Och det kanske först change timern till att det är nummer 1 allt kappingar kan man säga och vi ligger ju hålla det första vikskiftet och nu kanske ha möjlighet för att vara förmästare. Jo, det var fullt. Ja, tack för Jan Falkvart.